För mig är det här att vara i naturen och mötas i en grupp människor i naturen, det är ett sätt att klä av sig rollerna också. Att gå ut ur den roll vi hela tiden inkläder oss i olika sammanhang. Naturen inbjuder oss konstant till att utmana oss själva, därför att den skapar en grundtrygghet. Ja, vad var det för uppgift? Ja, det var en liten naturlig uppgift, men vi tog den verkligen, alla tog den på största möjliga allvar. Det är ganska roligt. Hur var det här? En väldig närvaro. Vi noterade det när vi gick tre. Att nu shit liksom. Nu är det inte något annat kvar i hjärnan. Utan nu är det verkligen totalt fokus på var är grejerna. Mm. Ja. Det var jättehärligt. De finns ju någonstans. Ja, man blir medveten om att man ser bara en del av verkligheten. Även om man faktiskt fokuserar jättemycket på att hitta saker, så hittar man dem inte. Man ser mer om man är flera och hjälps åt. Och någon som räknar bra är bra också. Ja, vi har ju en väldigt speciell relation till träd ofta, som vi berättade om tidigare, och som ger oss en närhet, och kanske av många av oss har ett ursprung också, alltså vår uppväxt eller tidigare generationer som har haft en stark närhet till träd som ger oss en trygghet och att de finns där. Och idag betyder de också mycket för hela jordklotets överlevnad, så det är många betydelser kring det. Jag tror nästan ni har försvunnit. Intrycket är faktiskt hur svårt det är, hur utlämnad man blir när man inte kan se, och hur farliga de minsta små liksom slänter blir. Jag var helt övertygad om att jag vandrade på randen av ett stup. Det var intressant. Kännetecken på trädet som jag kände igen, en stor gren som gick ut långt nere nära marken till exempel. Det var ett annat träd som stod väldigt nära som jag stötte i, och visste att det måste vara något träd nära det fält. Och så kände jag att det var en stor tall liksom. Som jag tycker det är en häftig känsla att våga vara trygg i att bli ledd. Det gör någonting med relationen. Då var mellan mig och trädet hela tiden ryggen. Fast Olle snurrade mig runt åt olika håll, så kändes det som att bandet försvann aldrig. Det höll sig kvar. Och sen när jag tittade så visste jag bara vart trädet var. Jag behövde inte fundera. Jag kollade, liksom jag hade hittat en pigg nere på trädet, barken som hade åkt upp. Då var det väldigt lätt att det var det, men bandet var det som var starkast. Det var ju som du sa, så minsta lilla... Om man tog ett steg ner i mossan eller på en liten kant, så trodde man att det var mycket större än det var när man sen skulle leta reda på sitt träd. Så jag var ju helt lost. Mm. Mm. Och här är ju inte så väldigt kuperat om man håller sig så här uppe, men man fick verkligen lita på den som höll en i armen. Inte helt enkelt, för det första för att jag tyckte att det var en gran. Alltså det var granbarr. Och det fanns ju inga granar här. Men hon hade valt ut en väldigt speciell tall till mig. Upptäckte vi. Nej, men det var härligt att ge mig tid att faktiskt upptäcka med mina sinnen. Alltså jag kopplar ju på de andra sinnena då. Vinden, den kommer därifrån och rösterna är därifrån. Och då är det liksom, oavsett hur många varv vi snurrar, så vet jag åt vilket håll jag ska gå sen. Så jag hittar också mycket snabbt efteråt. Och sen så... Jag var lite modig då att testa att klättra i trädet. För det gick att klättra i mitt träd. Det var också härligt. Då fick man lite den här gunget. Då fick man känsla för storleken på trädet. Det var bra grej att klättra. Men det ger någon sån här strategi. Så snabbt till lösning. Istället för att bara gå in i känslorna. Så. Mm.
om man går barfota och bara transporterar sig, då gör det ont. Och det gjorde det verkligen inte. Det stacks inte, det var inte knäligt, det var bara mjukt. Jag gillar det där när repet gick runt ja. På den där grenen. Det var fascinerande liksom, att följa. Var det någon som kände sig ensam på linan? Jag kände mig lite ensam ett tag. Det var någon som kom fram och hjälpte mig. Det var du. Ja, okej. Okay. Hade jag gått vilse då? Peter hade gjort en rondell kan man säga. Ja. Och du fastnade i rondellen. Finns det ett väldigt spännande moment av jakt här också. Alltså man ska fram, man ska hitta någonting. Det blir en spänning i det som är kul. Någon gång var jag lite osäker på om jag kanske gick åt fel håll. Ja, precis. Vi är rädda att jag ska börja följa repet tillbaka. Den som var runt stenen. Den var lite tricky. Ja. Det händer ute i skogen. Nu ska vi göra en övning där ni kommer få göra en egen sittning och ni kommer också få en instruktion. Varsågod. Den hemliga skriften. Och då är att ni väljer en plats som tilltalar er här på ön. Och så har ni med den här instruktionen som ni får, men sätt er till rätta lite grann först. Och så sen kan ni veckla upp den här rullen. Jag fångades av en liten tall som växte där på sluttningen ut mot havet. Lite som en bonsai nästan. Så jag satte mig framför den. Och kände djup stillhet. Så det är ganska energisk stillhet liksom och sådär. Det var lite zen-känsla liksom. Det var ganska skrovligt där jag satt, så det är lite mer i bilden här också. Känns lite så här, det var lite hårt också. Sen var det lite rörelse i vinden också. Så kom den här sälen där också och började fnysa. Så den kände att jag ville ha med på bilden på något sätt. När jag kom och var på väg ner mot vattnet så såg jag den här platsen. Som var som, det var som en grön matta. Och då tänkte jag, där blir det jätteskönt att sitta. Så jag valde den ganska snabbt. Min första känsla var också lugn. Här trivs jag, nu är jag där jag vill vara. Men sen så kom känslan av uthållighet. Och tålamod istället av att sitta där då. Och jag tror att den inspirationen eller känslan framkallades av tallen. Som står där och kämpar på. Jättehärligt att sitta och bara vara för sig själv några minuter. Och det inger bara värme. Det som kom till mig det var dels stillhet och samtidigt rörelse. Den här vågrörelsen i vattnet som jag såg sen försvann bortåt i ett långt, långt stråk. In i det som också kom till med oändlighet långt bort i dimmorna. Och sedan storhet kom till mig också. Jag känner en enorm reningseffekt av vattnet. Det här kluckande och att det som det rann rakt igenom mig. Både sidledes och uppifrån och ner. Så den första känslan var lugn och frid och den andra känslan var en stark samhörighet med allt som jag såg. Att jag var en del av det.
det jag upplevde när jag satt där och låg var att otrolig vördnad och tacksamhet för jorden. Och att få verkligen sjunka ner och känna värmen från jorden bara sprida sig upp i min kropp, det var otroligt skönt. Mm.